Magnolia stellata, eller stjärnmagnolia som den heter på svenska, är en japansk magnoliaart. Och den är långsamväxande och blir inte särskilt stor. 1 till 2 meter hög och upp till 2,5 meter bred. Den har många tepaler, och tepaler är ju magnolians kronblad. Upp till 30 stycken har den. Och de är lite smalare än avkomman Merrills tepaler, som är lite bredare. Den blommar rikligt i april-maj och den kan skadas av nattfrost. Och särskilt om man ofta har nattfrost så kan det vara bra att plantera Magnolia stellata på en plats som inte blir för varm och inte är för skyddad, just för att inte gynna förtidig blomning. Det finns namnsorter av Magnolia stellata, bland annat en som heter Royal Star. Och den är härdig i zon 3, medan den rena arten kan vara härdig upp till zon 4. Och Royal Star blir även lite större, 1,5 till 2,5 meter hög och 2,5 till 3 meter bred. Så att något större, och den blommar med något större blommor också, cirka 2 veckor senare än arten. Och det finns även rosa namnsorter av Magnolia stellata för den som vill ha lite färg.